Men jag vet inte vad jag ska säga. Vem gör det? Vem gör det? Ja, hej Per. Hej, hej Henke. Hur är läget? Det är bra. Vad ska vi göra här idag? Vi sänder podd. Eller spelar in podd. Eller spelar in YouTube. Video. Med ljud. Det är hippt har jag hört. Vad? YouTube. Ja, jag tror du menar att ha ljud till en video. Ja, det har varit hippt sen 20-talet. Men ja, var det någonsin utan ljud? Film, ja. Eller YouTube menar du? YouTube. Nej, men har bara haft ljud. Jag menar filmer, jag tänkte säga stumfilmer, men det gick ju musik i bakgrunden. Jag tänker inte alls. Nej, precis. Och, eller med någon pianist som satt och spelade. Ja, och någon ljudeffektsnisse som gick och slog slagplåtar när det skulle vara åskljud och sånt där. Precis. Men nog om det. Vilka är vi egentligen? Varför gör vi det här tillsammans? För att, ja... Ska jag presentera mig? Vill du att jag presenterar mig? Ja, det kan du få göra. Jag heter Per Enström och är student, typ. Fast typ? Inte just nu. Varför det är typ? Komplicerat. Det är som alla studenter som har läst över 4 år. Eller, som inte riktigt vet vad man ska göra nu. Jag började plugga civilingenjör 08. Nu jobbar jag och har ångest över att söka exjobb. Mm. Standard. Ja. Vem är du? Jag heter Henrik. Jag är student. På riktigt? Ja, på riktigt. På din tredje utbildning? Ja, det blir min tredje faktiskt. Men nu, det här är typ den första som jag trivs med. Det är därför det är den tredje, för att jag har bytt från de tidigare. Jag läser systemvetenskap och det är kul. Förutom den här terminen då, när vi läser biämne. Så jag läser FEK. Det är inte lika kul. Och FEK står för? Företagsekonomi. Usch vad tråkigt. Mm. Du läste ju den i början med oss, men ja. Skete i den. Ja. Men vad gör vi det här för? Har vi någon slags kompetens? Vi har tillsammans sänt ett radioprogram som heter 1956 på Studentradio 98,9 i Uppsala. Precis, det kan man gå tillbaka och lyssna på. Det kan man göra. Vi sände senaste avsnittet 2012, tror jag vi kom fram till, december. Eller var det 2012? Jag kan försöka titta upp det. Det här är ju så här, det är 2 eller 3 år sedan vi borde kunna komma men ihåg då, det. Då, ja här, näst sista avsnittet la vi upp den 3 december. 2012. Ja, då sände vi nog det sista någon vecka efter. En vecka efter. Så 10:e. Tyvärr finns inte det sista avsnittet inspelat, för det gick sönder. Om ni av någon anledning vill lyssna på det här så kan ni gå in på 1956.libsyn.com. De finns de där alla avsnitt. Ja, eller men, söka på Facebook. Men det hör inte hit. Så nej. Vi har sänt radio i alla fall, och därför vill vi göra det igen. För ja, det för det var väldigt kul. Länge sedan sist, och det är kul att snacka skit med en kompis. Nu sitter vi här i mitt kök. Ja. Eller det här kanske är mitt... Ja, jo, det här är min vardagsrum, kök. Eller vardagsrummet. Vardagsrummet är nog där. Med någon soffan meter som dit. Är bredvid kameran. Precis, köket är precis någon meter dit. Det här är nog... Det här är salen. Matsalen. Fantastiskt. Ja. Så precis, så vi tänkte snacka skit en stund och lägga upp på YouTube och se om någon vill titta. Vi gör det mest för vår egen skull, let's be honest. Det blir bra, vi hoppas att någon tycker att det är roligt i alla fall. Precis. Vi skulle haft ett intro. Det har vi inte. Buppidupp, Per och Henrik. Vi får göra det till nästa gång kanske. Ja. Var inte det här vi kan bra? Klippa det där, så vi kan dra någon autotune på det. Eller något, så blir det jag har aldrig blivit autotunad. Nej, inte jag heller. Jag vet knappt hur man gör. Nej. Det borde ju gå att göra ganska enkelt. Finns någon app, säkert. Autotune app, direkt i mobilen. Ja, du skulle inte förvåna mig. Vi har ett dokument här, ifall ni undrar varför vi stirrar ja, på våra skärmar. Datorn, och vi vet inte riktigt hur strukturerat, alltså, det är inte så strukturerat här. På listan står alltså, vilka är vi i frågetecken? Och sen står det streckfilm. Och sen är det någon rad blank, sen står det BlizzCon. Så vi, ja... Men det där kan spegla ganska mycket våra gemensamma intressen. Väldigt stort intresse för olika medier. Film och spel framförallt tror jag. Jag är otroligt musikintresserad också, men vi har väldigt olika musikstil. Åh, det kan vi prata om. Vad? Pink Floyds nya album. Ja, kan du göra. Nej, det gick inte hem. Nej, men alltså jag är inte... Du vet vilka Pink Floyd ja, är. Ja, gud. De har släppt precis sitt 15:e och sista album. Jag trodde typ några av dem var döda och grejer. Ja, det här albumet är en tribute till deras döda syntspelare som gick bort för år sedan. Så det här är typ utan synt då? Eller har de tagit in någon annan? Nej, de spelade in ganska mycket av det här innan. Okay. Det är lite legat. Som Michael Jackson-låten de hittade. Ja, men precis. Släpper när han är död.
PR-trick. Lite hemskt kan man tycka. Ja, men det var trevligt. Det här nya albumet, jag har lyssnat lite. Mm. Jag har lyssnat på Calvin Harris nya album som släpptes igår. Det var bra. Vem är det? Calvin Harris är världens mest betalda DJ just nu. Han har dubbelt så mycket betalt som den som ligger tvåa, som är David Guetta. Det känner jag igen, det namnet. Men Calvin Harris har gjort typ så här: "Well, I met you in the summer." Den har du hört. Något sånt. Ja. Men det var... Jag är lite mer för han när det blir lite mer åt mer elektroniskt utan den här sången. Och det var en hel del bra låtar på den här skivan. Några är man ganska trötta på redan också. Så det är så här, radio dingo. Mm. Då har vi pratat musik också. Då har vi pratat musik, fast vi inte har så lik musiksmak. Nej, vi har ju inte det. Film. Men film är vi båda väldigt intresserade av. Ja. Vi kom igång här innan och pratade väldigt mycket. Jag ville förklara för Per och fråga om han hade sett Gone Girl som går på bio just nu. Precis, och det hade jag inte. Men och jag ville. Det borde du göra, för det, alltså, det är en av de bästa filmerna jag har sett på väldigt, väldigt länge. Kan du dra en kort synopsis som inte är spoiler? Det handlar om en... tjej som har försvunnit. En hans fru försvinner. Ben Affleck spelar en kille. Jag kommer inte ihåg vad han heter inne i filmen. Men hans fru försvinner och sen så försöker de ta reda på vad som har hänt. Och så. Ja, och den är bra. Skitbra film. Ja, det jag har läst om den är att den kommer få en Oscars bästa filmnominering. Det är ofta så att Oscarsgalan är i februari och de filmerna under året som hamnar på så här nominering för bästa film släpps oftast nu mot slutet, för det, då tror de att ja, men nu kommer folk ihåg den. Det är därför det är så mycket bra filmer kommande på bio nu också. Ja. Och att det har varit ganska tomt egentligen ett tag. Jag vet att jag och några har sagt att vi ska gå på bio och men bara, vad ska vi se? Det finns inget bra typ. Men så kom den här Gone Girl och så såg vi den och jag kan verkligen rekommendera. Det finns två filmer som jag fastnat så mycket under när jag suttit i en bio. Som den här. Mm. Ja, det är den då. Alltså man är så fast i filmen verkligen. Man bara, shit, vad händer? Vad är klockan? Jag bryr mig inte. Jag har ingen aning. Har jag godis? Jag vet inte. För man är så inne i filmen. Ja, ja, ja. Det är den här då. Och sen var det V-Fundetta när jag såg den på bio. Ja, ja. Den var också så. Men den minns jag typ inte för så jävla länge. Jag minns bara hans tal. Remember the 5th of November with the gunpowder trees and plot. Men vad tror vi kommer mer då? Kommer det komma någon stor? Det är ju Hunger Games släpper sin tredje film nu. Ja. De skulle dela upp den tredje boken i två. Precis, det är också hippt. Det är modernt hört. Det finns ju flera som har gjort. Ja, ja, det ska bli intressant. Delvis för att se hur de har lyckats lösa det med han. Hoffman. Nej. Som dog. Precis. Hoffman heter han. Nej. Seymour. Seymour, ja just det. Philip Seymour Hoffman. Han heter Hoffman. Ja. Jag tänkte på han andra. Det står att han är med i dem. Under. Ja, det är han. För de spelar in ganska mycket av det innan. Jag kan tänka mig att de gjorde det. Ja, han har... Men de var nog tvungna att tänka om lite. Ja, misstänker jag. Säkert. Kanske mer i andra filmen. Eller tror de spelar om? De borde spela in parallellt. De spelar in och det beror på. Vad tyckte de första två då? Jag tycker de är ganska bra faktiskt. Har du läst böckerna? Jag har läst böckerna. Men jag läste böckerna nu i somras. Så innan jag såg ettan och tvåan hade jag inte läst böckerna. Okej. Okay. Nu har jag läst böckerna. Mm. Ja, jag tycker de är ganska bra. Men, eller så här, ja. Jag gillar känslan. Så här, jag minns nästan på bio ettan att jag fick verkligen den känslan av att shit, var jagad. Wow. Mm. Eller hemskt läskigt liksom. Ja, tvåan var inte riktigt samma så. Då var det mer spännande på ett annat sätt. Mm. Då var det mer, vad händer med plotten liksom? Man kan ju inte bara köra Hunger Games igen. Det skulle bli lite tråkigt. Ja, eller hur? Det är lite som man tänker även när man läser boken. Så, oj, jaha, en gång till. Trean, jag vet inte hur den kommer bli som film. Jag tycker boken var lite tråkig, om jag ska vara ärlig. Jag tycker också att boken var lite tråkig. Men, ja. Vi får se. Sen kommer väl sista delen i Hobbit så småningom också. Ja, och vad jag inte ser fram emot. Nej, jag vet inte det. Jag tyckte att båda två hittills har varit jättetråkiga. Och dåliga filmer. För den första filmen hade vissa mysiga delar. Jag gillar när dvärgarna kommer hem där i... Ja. Lilla huset och sådär. Det är såhär, ja men fan vad mysig film liksom. Och gud vad svär, förlåt. Två gånger har jag gjort det. Det är jättedåligt. Mm. Vi ber om ursäkt. Vi får blipa det sen. Mm. Det får vi göra. Det kommer vi inte orka göra. Nej. Så ni får hålla för öronen istället. Sen retroaktivt, nu när ni hör det här att vi svår nyss så det gjorde vi inte.
Glöm det. Det är skönt att säga vi i alla fall, när det var jag som gjorde det nu. Tack Per. Jag känner att vi får dela skulden här lite. Jag gör säkert något dumt också. Ja. Men Hobbit, ja, sådär. Men Interstellar har precis börjat gå på bio. Det är ju Christopher Nolan, eller hur? Precis. Som har gjort Inception och The Prestige och Batman-filmerna och en hel del. Den har ju fått ganska bra kritik, vad jag förstått som. Det ska lite, vara ganska så här, obehagligt. Det känns som att Matthew McConaughey är väldigt aktuell också. Med tanke på att han gjorde True Detective och sånt där. Man har ju väldigt länge hatat honom för alla mansgrisroller han har haft. Han har verkligen svängt om efter... Men jag tror att jag har fått för mig att han sa det, typ så här, jag vill inte ha den här synen. Alltså jag vill inte att folk ska tro att jag bara spelar sån här. Och, så här. Och sen så gjorde han... Den jag vet inte om det var typ True Detective då. Eller nej, det var den här Oscarsfilmen som han vann för. Tror han vann i alla fall. Den här, han spelar en droghandlare med AIDS. Eller han vad heter den? Och jag vet hur den ser ut. Själva... Det här är bra underhållning. Nej, jag vet hur Cavern ser ut. Han står i något så här... Woo. Han står i något... Men vad heter så här ser Cavern ut. Nu, Per, du får kolla upp det här medan jag försöker. Kan du dra synopsis om Interstellar? Kan jag det? Jag vet inte. Vet inte heller. Det är rymden. Det är typ så att han ska hitta en planet för att jorden håller på grund. Precis, jorden har slut på mat och allt annat så för att den är överbefolkad. Och han... Jag har bara sett trailern, jag har inte läst på så mycket. Och då inser de att nej, men vi måste kolonisera andra planeter. Dallas Buyers Club heter den. Du var mycket snabbare på att googla. Jag började prata istället. Ja, jag slutade prata så då kunde jag googla. Ja, men han står faktiskt så här. Ja, jag sa ju det. Come at me. Ja, i en cowboyhatt. Det var det jag tänkte. Den har inte jag sett. Jag borde göra det. Väldigt, väldigt bra film. Han är med i Wolf of Wall Street, just det. Det är han som gör den här. När de sitter på restaurangen. Ja, precis. Han är väldigt kort. Liten men inte ställer. Ja. Han är med. De åker i rymden och ska hitta en ny planet och typ bosätta sig på. Ja, men typ så. Och det är inte bara rymden, det är väl typ annan galax och grejer. Inte något sånt. Ja, annat solsystem. Ja, något sånt i alla fall. Men jag ser väldigt mycket fram emot att se den här på film. På bio eventuellt. Vi får se lite om hur det blir. Annars får jag väl vänta till den kommer ut. Du har ju en projektor, Per. Jag har ju en projektor. Så det kan ju funka. Kan funka. Men då måste man ju vänta tills det kommer ut. Och så här. Det är jobbigt. Ja. På bio finns det ju nu. På bio finns det nu. Du får fixa någon som kan bjuda dig då. Det är inte dumt du. Jag tror du skulle säga att jag ska göra det, men det får vi alltid se. Mycket på filmfronten i alla fall. Kommer det nu. Och på spelfronten. Spelfronten. Hit me. Med spel. Nej, slå mig. Shoot. Jag kommer just nu bara på Blizzard-spelen bara för att vi pratade om det innan. Men Blizzard hade ju BlizzCon i Helgen. Och BlizzCon är såhär, det är ett stort event för The Blizzard som är ett spelföretag. De har gjort World of Warcraft, Starcraft, hela Warcraft-serien, Hearthstone, massvis. Ja, mest kända för World of Warcraft tror jag. Ja, men i alla fall, de har ett konvent där de släpper väldigt mycket så här, info om kommande grejer. Och de har sina världsturneringar och de, ja men lite sånt. Vad gör du, Per? Jag tar en bild på dig, förlåt. Marknadsföring, du vet, vi måste ju... Ut på sociala medier. Ja. Förlåt, fortsätt. Nej, nu får du fortsätta, ska jag ta bild på dig. Ja, istället. Blizzard har det här stora konventet där de har stora tävlingar, stora avslöjanden. Visst var det svårt att prata om något att bild på? De avslöjar en massa stora nya spel och de avslöjar det här Overwatch. Jag lyssnar inte alls på din, förlåt. Nej, jag har inte sagt någonting, jag har bara förklarat vad det var typiskt. Ja, precis. Jag har det här med simultan kapacitet. Kunna ta bild och lyssna samtidigt, det gick inte. Eller bli tagen på bild. Svårt att vara modell. Och fotograf tydligen. Ja. De släppte i alla fall ett spel, eller annonserade ett spel som heter Overwatch. Mm. Som är ett FPS, alltså när man springer runt och skjuter på varandra. Väldigt så här tecknat stil. Lite som det tidigare spelet Team Fortress 2. Det såg snabbt och hetsigt ut och så kaosigt. Vilket kan bli ganska kul, tror jag. Jag tror det. Men jag är så himla dålig på så här first person-spel. Jag
kommer inte gå något bra. Ett annat spel i den genren är Sunset Overdrive som är på väg ut nu. Eller kanske har släppts precis. Jag har aldrig hört talas om. Inte jag heller för någon vecka sedan då jag såg någon spelare på det här inga nätet. Jaha. Det är alltså ett väldigt, också väldigt, väldigt cartoony tecknat och man springer runt i en väldigt öppen värld och kan typ glida runt och ta sig fram snabbt. Det är typ parkour, man springer på hus och skjuter och mycket explosioner. Och det ser jätteroligt ut. Men blir det några fler grejer på GO? Till exempel så släpper de, vad blir det, den sjätte WoW-expansionen nu? Är det 7 stycken? Jag tror, nej, 6. Sjätte. Det första original då, den räknar vi inte som expansion då. Nej. Första är då Burning Crusade, Wrath of Lich King, Cataclysm, Midsommar. Ja, det är sjätte. Femte, sjätte. Det är patch 6. Så då är det borste det var femte expansionen. Säkert. Skit i det. De släpper en ny expansion som heter Warlords of Draenor nu på torsdag. Faktiskt. Så det var mycket om det. Och de har firat 10 år nu, precis de va? De firar 10 år firar om typ en vecka. Ja. Tror jag. Om jag minns rätt. World of Warcraft funnits i 10 år. Det är ganska sjukt. Hur gammal var jag då? Hur gammal är jag nu? Jag var 13 år när det släpptes. Jag började spela det i högstadiet i alla fall. Och sen spelade några år sen slutade jag. Jag började spela i The Burning Crusade första expansionen. Då. Och fortsätter den idag. Eller jag har haft återfall. Det är som ett spel som man blir lite beroende av på ett sätt. Man kör och sen så tänker man, nu ska jag sluta. Det är inget kul längre. Och sen så kommer man tillbaka och så är det kul. Och så slutar man och så kommer man tillbaka. Jag är i fasen att jag har slutat för många år sedan. Och sen får jag lite då ett mail från Blizzard som säger, hej du, vill inte du pröva det här 7 dagar gratis? Och då tänker jag, åh, det kanske man ska göra. Och sen tänker jag, nej, för då kommer jag fastna. Mm, och så gör jag inte det. Tar bort det mailet. Då har man ju inte tid för annat. Typ göra spela en podd. Precis. Men de släpper också en ny expansion till deras trading card game som heter Hearthstone. Vilket är ganska kul för att Hearthstone står lite still just nu. Men så är det med trading card games. Du också måste, ett datorspel. Ett datorspel, precis. Du måste ju släppa nytt, annars så blir det bara samma grej hela tiden. Det är lite som dåliga uppföljare. Om vi binder tillbaka till filmerna. Nästa år kommer det vara året av uppföljare. Det är bara uppföljare som släpps typ hela 2015. Va? Ja. Men något mer då? Eller? Ja, det kommer väl mer filmer, men i stort sett de stora filmerna som man vet om är bara uppföljare. Ja, vi var på film nu igen. Det missade jag. Ja, förlåt. Är det lugnt? Men vad för några då? Typ alla superhjältefilmer. Ja, hela Marvel släppte hela Marvel, ju ja. Vad och sen, de skulle får, ja, men Hobbit kommer sista filmen i den vi pratar om. Hunger Games. Hunger Games. Kommer båda. Ja, den andra borde komma i slutet på 2015. Ja. Typ ett år emellan. Ja, precis. Men så mycket uppföljare i alla fall. Det kan ju bli bra och dåligt. Men jag tänker så här, alltså Marvel-uppföljarna, de är ju typ egna filmer. Ja. De är ju lite lika allihopa. Ja. Men det kommer nya hjältar som man tycker är lite häftigt ett tag. Och sånt, så. Nej. Jo, lite. Jag tycker det. Bland annat så, första Captain America suger ju. Den är ju så otroligt dålig tycker jag. Men den andra Captain America var lite coolare. Sure. Det var en bra. Vilken var tvåan? Jag kommer inte ihåg vad den heter. Är det Winter Soldier? För det är den jag har sett. Det är nutid, det är tvåan. Ja, det är den jag har sett. Den var med Scarlett Johansson också. Just det. Hon har också fått en egen film väl? Black Widow. Lucy. Är det hon? Men det är inte Marvel. Jag har ingen aning. Jag bara tror jag. Vad gör jag? Ja. Du har skrivit upp här, Per. Ja. Vilket namn ska en barista skriva på din kaffemugg? Ja, nu ska vi ska vad menar du med det? Jag har ett test här som du ska få göra. Mm-hmm. Så när man går in på typ Starbucks eller Coffee House eller Barista Place eller vad de nu heter. En kaffeshop. Och särskilt Starbucks gör att de skriver namnet, ditt namn på den här lilla muggen du ska få ta med. Så först vill jag att du säger en bokstav i ditt namn. H? Finns inte. Nej, det fanns ett alternativ där. Så none of this. Vad gillar du att göra på en så här, ett café, coffee shop? Köpa kaffe. Ja, men om du ska sitta där liksom. Gillar du att skriva, jobba? Är jag själv alltså? Du är själv. Eller med kompisar, det finns bilder på kompisar. Det är bilder jag här. Då går jag nog dit med en vän och snackar skit. Snackar skit, är ni glada? Ja. Är ni fler än två?
Nej. Nej, ni är där. Det är en, okej. Och vad brukar du beställa för kaffe? Oj. Vanligt kaffe, ice coffee, mocka, smaksatt latte, espresso, macchiato, blandad iskaffe. Det beror ju helt på. Men oftast blir det nog kanske typ en cappuccino. En cappuccino? Ta en latte då. Ta en latte. En smaksatt latte blir det nu. Ja, ah, okej. Okay. Vad äter du oftast med det här? Lite bär och yoghurt, en bacon egg bagel, någon slags toastad macka, en muffins, en kaka, en donut. Ingenting ska jag säga. Croissant. Finns det ingenting? Får du inte välja. Så måste jag välja en. Paj. Jag tycker bagel är väldigt gott. Då tar vi en sån. Finns det något med lax? Nej. Lax bagel åt jag en gång. Det här var bacon. Det får gå. Det är nästa lax. Välj en bokstav som inte är med i ditt namn. S. Det är väl någon annan bokstav som inte är med i ditt namn. F. Keep on guessing. M. Mm. O. Ja. Du, okej, okay. När ditt namn i kaffevärlden kommer nu vara Smailin. Smailin. Varför då? Ja. Eller vad, jaha. Va? Jag förstår inte. Nej, inte heller. Det är så ibland med de här testerna. Jag förstår inte alltid. Okej, okay. Jag trodde man ändå skriver någonting som är likt ens eget namn. Det kan man oftast så. Jag har hört att de skriver fel med flit på Starbucks ibland. För att det ska bli så här en kul grej så folk ska komma ihåg att haha, de skrev mitt namn fel. Och då kommer man ihåg det Starbucks. Det låter rimligt. Så. Jag hörde om en annan, en youtubare som pratar om när han heter Sean, S-E-A-N. Och när han ska beställa kaffe ibland så, när han ska bokstavera sitt namn, vilket de frågar honom ibland, då brukar han säga S-E-A-U-G-H-N-W-E H. Varför gör det? Bara för jävlas. Jaha, okej. Okay. Men varför skriver man namn egentligen på muggen? För att man ska kunna ta rätt sen. Man ställer bara upp den, eller? Ja, de ställer, på Starbucks till exempel. Och Per. Jag och Per? Ha. Nej, jag skojar. Ja, när jag handlade på Starbucks när jag bodde i Skottland. När du var au pair? När jag var au pair. Nej, jag var inte au pair. Nej. Jag bara var au pair i Skottland. Så pair finns ju inte i deras värld. Purr. Så det Pat brukar det bli. Pat. Pat. Coffee for, tea for Pat. Och så ställer de ner. Ja, det är nog min. På skotska också. Precis, på skotska. Tea for Pat. Ja, det var det jag hade skrivit upp. Mm, det var ju inte det bästa quizet vi gör. Vi kanske kan försöka hitta ett annat bättre quiz till nästa gång. Blir det någon slags stående punkt i vår podd? Jajamän. Quiz. Då är det min tur. Ja, då är det din tur. Quizza dig. Ja. Jag har ett klipp också. Mm. Det här är från... Låt höra. Det är alltid kul att lyssna på lokalnyheter från P4-stationer. Så nu har jag klippt ut ett ljud från Blekinge, Radio Blekinge, P4 Blekinge. Så här låter det. En kafékedja i Karlskrona serverar Ebola-bakelser. Just det. Det låter inte så trevligt. Karlskrona, vad håller ni på med? Det här var alltså bara en liten bit av det. Det låter ju som att det är kakor som är smittade med Ebola. Hej, vill du ha en Ebola-kaka? Men jag kan inte tänka mig att det är något sånt. Nej, det är förmodligen en kaka och så går lite pengar till välgörenhet för Ebola. Är väldigt dåligt för Ebola. Mot Ebola. Mot Ebola. För Ebola-forskning. För Ebola-forskning, precis. Ja, men det är ju lite vad heter det? Formaterat. Bra att staka sig på just det ordet. Nej, men jag är väl inte världens bästa talare. Nej, tydligen. Jag har ett lite fakta för dig också från Radio Värmland. Klotter anses ofta vara ett ungdomsbrott, men det dementeras av polisen. Istället är det 20-40-åringar som klottrar. Det visste du inte. Men det är vi som klottrar, egentligen. Inte just vi, men vi. Jaha. Vår åldersgrupp. Va? 20-40. Men varför just 40 är gränsen? Över 40, då är inget klotter. Då får man inte köpa sådana här klotter, sprayburkar. Just det, hur gammal är du? Är du mellan 20 och 40? Men nej, jag är 42. Nej, nice. Får inte du köpa. Men jag undrar vad det bygger sig på då? Ja, jag vet inte. Men polisen dementerar att det är ungdomar. Men jag tänker så här, om man kollar runt Flogsta och lite ställen här i Uppsala.
Flågstad är så ett studentghetto, ja, om det skulle vara någon utanför Uppsala som lyssnar. Det har ju varit en del politiska klottringar, klottringar, vad heter det, politiska uttryck när man klottrar. Typ så här, mycket så här mitis mörder och liknande sådana. Ja. Så det kan ju tänka mig att det är ju inte någon 15-åring på moppe som bara, ah, nu. Nej, det är 15-åringar på moppe, de åker dit och så skriver de... Vad heter de här som tagg. Har de mot reklam att göra? Det de finns de någon, som har nej, men det finns någon grupp som... One Direction. Ja, precis. De brukar klottra på... Nu sökte jag på One Direction för det. Herregud, jag kan inte göra två saker samtidigt. Nej, det är bra. Det är en grupp som... Ja, men så här, mot reklam i samhället. Och så vet att tillsammans så... Eller, tillsammans. Nu kan inte jag prata. Vi är snart klara. Vi ska snart sluta spela. Till exempel så hade de på en så här McDonalds-burgare sprayat dit så här, som att det var blod liksom från... Som på ramm, reklamskylten. På liksom. Reklamskylten. Och förstör reklamskylten. I Uppsala eller Sverige? I Uppsala. Men jag tror att gruppen finns runt om överallt. Jag har ingen som helst aning vad du pratar om. Nej, jag vet inte heller. Jag kanske bara säger det. Jag kanske bara vet precis vad det är. Nu med i den här gruppen. Ja, nej, jag vet inte. Adblock heter de på internet. Haha, skoja. Bra poäng. Ja. Ska vi sluta kanske? Jag tror att det är dags för det, herregud. Vi har pratat i en 25 minuter kanske. Jag vet inte, jag har ingen timer. Ja, kul att ni lyssnar, om ni lyssnar. Ja, och tittar då. Ja, det... jag har glömt bort det flera gånger. Jag har försökt kolla in i kameran. Ja, det är en kamera där. Jag tänkte inte på att vi skulle filma. Jag hade kunnat ta ihop lite snyggare kläder. Du har fan skjorta på dig, Per. Ja, jag har börjat ha det ganska mycket. Jag har till och med mössa på mig. Ja, men du är fin ändå, Henty. Mm. Tack. Ja. Men, ja. Tack för oss. Tack för oss. Lyssna igen. Det bör bli igen. Det är klart det blir igen. Det är klart det blir igen. Samma tid, samma plats. Samma plats. Samma plats i alla fall. Samma oss. Samma oss. Hej då. Hej då.